Hallå, hallå! Här ska ni se nu här har jag skaffat mitt Lego. Vad fan har vi den? Där har vi den. Här ser du. Här har jag skaffat min Lego. Motorcykeln här från den där tjuvaktiga monstrukspelet som ni ser här bakom lite. Så jag har ju denna. För jag tycker om lite den nya varianten av den placen. Men jag längtar efter ett Elite-pris kommer att komma hit till Lego City. Så det längtar jag efter. Har vi placen. Så har vi den här. Sätter mig. Flytta fram mig lite så här. Här ser ni ju. Här ser ni den här bilen jag skulle ha. Här ser ni monstruken här. Så har vi ju hon här inne i. Vad heter hon? Hade hennes namn här på någonstans. Hon är Big Betty. Hon heter Bigga Betty. Stora Betty heter hon. Hon som sitter i bilen här. Med kepsen där. Så går vi upp och tar upp henne. Sätter mig på tvn. Här ser du. Här ser du Bigga Betty. Ser du hon? Hon är riktigt kul faktiskt. Ja, hon är blond hår. Men hon är kul. Men gillar att hon ska vara skurk riktigt. Så det var ju inte min grej. Ja. Sen så har vi ju den här. Så slipper jag den här tjuven nu. Ska vi se, här så har vi ju. Har vi den här med motorcykeln här. Eller här har vi den med skåpbilen. Den här som skåpbilen jag älskar den här också. Den här älskar jag mest framförallt av prispriset. Den älskar jag. Den är kul faktiskt. Lite mer som en svensk och brittisk och lite tysk samtidigt i det här bygget. Tycker jag. Det är kul. Japp, ha det gott.